Ja, hej allihopa. Jag ska bidra med mina reflektioner via distans, via det här YouTube-klippet, när det gäller lag om särskild företrädare för barn. Vi har ju en diskussionsfråga om man ska ta även brott som misstänks inte leder till fängelse, att man ska kunna utse en särskild företrädare för barn. Men jag har också ett perspektiv när det handlar om att ska man verkligen utse en av vårdnadshavare om de inte bor under äktenskapsliknande förhållanden enligt paragraf 2 i lagen till att bli särskild företrädare eller ej? Det finns ju faktiskt ett rättsfall från Nytt juridiskt arkiv 2004, sid 417, där modern har blivit särskild företrädare, där fadern har ju misstänks utsatt en dotter för sexuellt övergrepp över tid. Där tingsrätten och hovrätten har utsett den här modern till särskild företrädare, men högsta domstolen har gjort en annan bedömning för att modern har visat sig enligt socialtjänsten vara psykiskt sjuk och inkapabel. Så det är problematiskt med särskild företrädare. Alltså, vem ska utses egentligen? Vem är lämplig för uppdraget? För det kan ju faktiskt vara så att om man utser en särskild företrädare för brott som inte ger fängelse, så kan det ju vara så att ungdomen kan ha en förtalskampanj också mot sina föräldrar eller sina vårdnadshavare. Det kan ju finnas den situationen också. Så frågan är, när det är svårt att handha förtalsbrott och ärekränkningsbrott i vanlig mening, hur ska man då kunna handha det när det gäller särskild företrädare? Framförallt paragraf 2 tycker jag är extra problematiskt, just för att det kan finnas en intressekonflikt mellan två föräldrar, två vårdnadshavare, när det gäller särskild företrädare, vilket det här rättsfallet visar då, Nytt juridiskt arkiv 2004, sid 414. Ja, det är väl det man hinner med på 2 minuter. Tack så mycket. Hej!